sången i rummet. Ja. Var ska vi gå någonstans, Frans? Till Miletrollen. Ja, det ska vi göra. Ja, det är en stor. En liten låtbil. En liten, ja. Ja, en liten skåpbil där, ja. Jaha. Ja, så är det en båt. Ja. Jag där båten ser så skiten. Ja, har du varit där med farfar? Ja, en gång. En gång? Ja, bara en gång. Bara en gång, ja. Och jag tittade på riksdagen. De tog kusinen. Jaha. Han tog det. Så dagsbygget. Och det är utbildningen. Okej. Knut får också säga hej till farmor och farfar. Ska du också säga hej till farmor och farfar, Knut? Ska du det? Ska du säga något? Boop, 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 boop. Ha, ha, ha.